Matteus 18:18 här att verset om att vi tar finns vald från Jesus att lösa och binda. Sannliga säger till kon kvärt som helst och tid skulle binda gör skall vara bunte och himne och kvärt som helst och tid skulle lösa gör skall vara löst och himne. Det som vill visa till det att jag har valt att skriva vera vid V-E-R-A. Och det märker att det således nu. Sars du? Tar man ger näka i antanon, hvis du tror att jag ger det nu, men det kommer morgen, så har du inte trygg, så har du inte ansvar att du gärst, du har inte förstånd på andra ting. Nej. Allt som Jesus gjorde, det säger han att det skulle hända här och ta och nu, och det hände ta och nu. Ja, han kallade det liot, han kallade det just, och det var just. Och så hände det. Det var inte i morgon till, inte nästa vecka eller något som helst. Det som var, det var helt så snart nu. Ta i år det var hela, så stod det och färdigt. Det är det enaste som ger mening i andalen höppe, allt annat måla puck, allt annat ive, allt annat slätje trygg. Och det trygg du ska häva för att flyta antal ting och Jesu namn. Ja. Så här stendur och kvärt som helst det skulle binda gör skall vara. Vi är bunt i himne. Hvis vi binda näka och gör och Jesu namn. Vi binda det nu har jag bindt detta. Ja, så hvis du inte tror att det är bunte, ta i to sier amen, så har du inte bunte. Och det kommer inte morgen heldur. Nej. Hvis du vant att det händer i morgen, ja, så kommer morgendavren. Och så nattligt stadvik inte kommer. Men så utsätter det bara till morgen och till morgen och till morgen. Så kommer det omkant. Det kommer omkant till ta. Nej. Och det är väl morgen hvis det står vara vid ett. Till så det är mest att det ska bliva. Men vera, V-E-R-A, det är något som är nu. Det ska vara så nu. Point här nu. Ja. Och det ser man i Markus 16. Markus 16, vers 16. Han och tror och vara doktor skall vara frälstor. Det är inte bliva till. Annars är det frälstor inte. Det måste förstanda för paven. Är det frälstor? Ja, så är det frälstor. Det är inte bliva. Här är inte bliva alltså. Inte bliva. Hvis du inte tror så är det frälstor. Nej, du måste trycka vad du att du är. Och gärst du det, ja så är du. Ikke bare du tror du er frelst, men du tror du er Jesus, du kommer til han og øyer han, og blir rentefødt, ja, så er du frelstur. Og så skal du bli døtter, så blir du frelstur. Så er du frelstur. Skal være frelstur, vi er frelstur. Men han som tror ikke skal være heldømtur. Heldømtur, ja, damned, langt og her nu. Det hanker sammen vi Johannes Troi. Detta kom färdig här lycka. Och i Jesu namn. Halleluja. Man hittar ju till mäte nottern ständer och här på en tarif. Man får ju hit. Han och Johannes tror 6:3 och han och tror att sonen häver av att vara inte lov. Häver det nu. Och han och tror inte sin och ska inte söka lov men var i Guds ververande av honom. Att äta samma. Som i Markus 16:16 han tror inte skall vara helt antur och han till långt och här nu hvis han inte tror ja ett avlutningsbaden ett myrskursensbaden och för här som han har hemma hvis han inte tror det Jesus det är akkurat det Lukas 13. Igen. Jesus tar han grötte så säger han att tingene vore och det vore. Men han kallar det som det var, det som det skulle bliva. Det kallar han inte vera att det skulle bliva lika som men att det var. Lukas 13:11.
Og så I var en kvinna som hei en ante av vojkløyga, 18 år, og var bojen saman, og kunde jo ankan hatt ratta upp seg sjálva. Og ta Jesus sa henne, kalla henne til søn, og sier vi henne, kvinna, tu erst lost fra vojkløyga tøydnun. Vær hun til? Ja, han talar det ut Arnda, men han sa det, han kallar det färdigt ut Arnda vär, akkurat som tar god skapa I, han säger det skulle vara. Och här har vi helt inte kort ett, blöjveljus, nej, vereljus, bort nu, och så vereljus, bort nu. Så snart, det inte ett sekund, inte ett brott av en sekund, 17 kom det. Det kom bort ta I året för ut. Du allting akta god. Allting akta Guds år. Da han kommanderar. Och tror du inte tog, ja så har du trygg. Så har du trygg. Du måste trygg av Guds år. Fullkomligane. Så ständer du nästa vers. Och han lägger händer sina av henne. Och I stunden var hon gjort bojen. Och då mätte god. Allt det. Og hadde sagt du, jeg har bare tidsi 2 dømer her, boint. Jeg har tidsi 2 dømer. Matteus 18:18 og Markus 16:16. Det nevnt nokka minnast. Jeg skjønner vera vi angon ett, og til paunden som kjøn feiler, da det vera så. Fullkomlig rett, tvørst i jøkken, take it or leave. Romerbrev 4:16. Som testament å skriva, I have just til en feir at mongon tjauon til at auad oen framme fyrir honom kvørin han troe enn ta gode. Så stendte det, kvør livande gjer hinnar deio og kallar hæsar loter som veri oi som tar vauro. Han kallar det som ikke enn som veri oi som stender her, calleth those things that be not as if they were. Som tar vauro. Det så såna godskapar. Han säger vad vera skall. Ja. Han säger vad vera skall. Ja. Och till troaranten. Ja. Det sålasna Jesus grödde. Det sålasna Jesus flotteting. Man kan binda och lösa Jesu navn. Halleluja. Ja. Det kan man så sannolikt. Det har vi också finnst smakka. Ja. Och det är att du får en uppenbering. God visar där vad han vill göra. Han visar där vad han vill göra. Och så gånger du bara nöjda. Ja, och ta det inte to. Ta det god som visar där vad han gör. Han visar där vad han gör. Ja. Jo. Och så talar du bara det som han säger där. Det är profetiskt kan man säga. Ja. Jesus säger att jag kan inte göra utan det som så 24 mun göra. Sucha han göra. Ständer ju hans evangelium. Ja. Sucha han göra. Ja. Nå, jag ofta när jag vill möten. Jag var möten nu I höst. I hej alla. Och så kom Guds kraft. Jag följde det inne. På en av vägen tar jag började bli lite händerna upp i luften och började bli tungon. Här var elektrist. Negvkraft inne. Halt negv. Och så tar jag tar sig en timme och en annan timme var inte. Men så sa jag annakvart en angel eller var det hela anten. Han Jack. Jag sa kvar han förs och jag Jack bara från någon. Ja. Och så sa jag hentor. Jag sa han sådär hånd. Hon flottade sig. Lägger hentor om folk och näst vi öra och en man och ditten och datten. Jag gör det bara akkurat som jag sa han gör det. Jag gör det där. Alltså det var ska hållt bort. Och ta I tracka ut det. Gör det som jag sa hela antan gör det. Eller angelen gör det. Ta fick I år.
Ta säger han mer vad han vill göra. Ja. Jo, och man kan føla folk okkurst beina vägen alltså. Te føla okkurst varma, läxthet och kraft. Ja. Och det kan man själv føla. Man får jag följde det att hela andans nerver var störst till stegar till kvalitet. Helt störst. Ja, och att goda att lägga näka. Det kom så bara ljus till kvalitet. Det kom så bara ljus. Jo. Men alltså apostlarna gör det akkurat lika. Peter och Johannes hade grött och halta man vid fagrudir vad sa det då? Silver och guld. Oj, inte säger Peter, men det som jag har, det ger vi där. Och så kommanderar han. Oj navn Jesus Kristus, start upp och gack. Inte morgen till. Inte näka i morgen tvattl. Nej, det var bort här nu, det var alltså. Ja. Det stod som pröva alltså. Och tar halva av mannen upp på fötter. Till. Haltur, ångkant ginche. Halleluja. Ja. Det är så att det fungerar. Och det är som att tracka ut av vatten. Det är som att gänga av vatten. Du måste ha trygg. Du måste lyda av god. Lyda av hans år. Och ställa på han att han ger där okkurst. Och ta det kommer så är det inte att vara sögnor. Akkurat som Filippos till det rennatna av vaknen. Anden säger vi han skulle fära kvar han skulle fära och han får här. Och han skulle stay här och boja när gå löto. Och så säger anden vi han. Färre hastigt att rätta som vaknen här och han får rennande. Ja, han är sögnor, han får rennande. Jo, halleluja. Och akkurat när han kom till vaknen så hör han läsa Jesaja 3:3 och 4-6 till versen här too. Hej, där vi för sånt. Så är han färdig för boi. Nej, han kom akkurat till toina. Toja talar anten. Han talar, han är inte sönder. Han råknar vid toja vid lojen. Och vid gera som Filippos rennas det. Ja. Nu Peter och Johannes för nian in i templet. Nian samman in i templet om bönartojman som är nutjende tojmen. Och en av oss med vår lämmen från lovmauer sönar var båren kvantarlött och dagliga vid apostor tempelsens som är kallat fagra. Att be allmosor av tojman som gick in i templet. Kvar suttjande Peter och Johannes om att fara in i templet be om en allmosor. Och Peter festande ejersunju på han vi Johannes säger hicka okon. Ja. Och han gav tojmon gärturs vantande av mottaka och kvörst av tojmon. Ta säger Peter silver och guld har vi inte helt det inte nej. Ja, inte smelst. Nej, inte ryker nej, men jag vet att jag är god. Ja. Halleluja. Jag vet att jag är god, ja. Ja. Tror jag att jag är god, lägger märkes. Han är min skattor. Han är min gimsteiner. Jesus självor. Hans är verk. Hans är navn. Hans är personer. Till. Kvar han är, kvart han har gjort. Och kvart han har givet mer. Ja. Det säger hans är år mer. Och jag motsatt baptistarna så trycker vi tog att inte fattla bostor. Allt ständer vid kraft. Allt samalt. Ännu det akkurat samma. Människor blir grödd. De blir röst upp. Människor blir dött i hela andan. Människor talar i tungon. Människor toja tunger. Och gröingar hända och kraftar gerir. Människor blir öster flott. Jag har hela andan och det. Jo. Jag har nekvar fortellningar. Ösni okkara tog människor blivit flotta av hela andan. Flotta av hela andan. Ja. Ja. Det är snacka rövare söver. Till verligt. Folk som har kost har varit örande för herran som har kost och i bil och turen 8 timmar. Han tog bara 2.
Och det kolde bara späckligen. Ja. Och sån ting alltså. Och en berättare som heter Smith Wigglesworth, han blev bena på att be för någon som var dodjande. Och han säger jag kommer ju man lotto. Och så ber han vojare. Jag kommer ju man lotto. Och så ringte det ta stå halt ett till och så för en rennande där och han skulle renna halt över hin ändan av London. Men han fortällde själv alltså. Ja, och man läste då i boken om hans liv att Heile Ante kom till hans och säger jag ska täcka det. Han får renna det första av någon och han rann och knappt så var han bara här som han skulle. Han blev bara alltså hapsauer flottor och så var han här och han bara stod på inte utanför horn och han får bara in alltså. Och i nästa ögonblick ja så var han här klarar att be för dem och sånaka. Halleluja. Ja. Till nämligen att tid. Och här husen som är byggd i här bor två som var Marne Frans. Marne det i Frans lever det ett som jag var nämligen vid en förra dagen han fyllt nuch fors. De upplevde mänskligt. De upplevde det att tangen var tomor. Tangen var tomor, ja. Folko, alltså det luste. Ja, det kallte alltså det är inte bara luste, men nej, alltså fullkomliga tomor alltså, då visst. Och det kallte. Jag minns inte hur det var, men det var helt otroligt alltså, ja. Halleluja. Jag trycker på såret, fullt och fast. Jag trycker, ja, och det kunde bara förlämna och se att det är sväckor. Och det och datten. Men jag trycker fullkomligen, ja. Fullkomligen till att ta man söker god och spyr han till ja. Men jag ber för folk som sitter i rullstol. Fullkomliga bönen stein dig lamma i to. Bönen fullkomliga dig. Kunde inte röra stol ta. Nej. Och jag sa att du när sjön ber för vi kommande sökte god och jag sa han rösa sig upp i rullstolen. Halleluja. Ja. Och så att jag ber för nu. Det var den första som näkande ber för. Halleluja. Jo, och han kom upp på gänga en månad sötne. Det kom bara lov från det av. Kom lov i bönene och det kom bara mer lov. Och han började röra på bönene, kom upp på gänga och brukte stäv. Och en månad sötne från Atlarboys. Ja. Han är sitt fullkomligen lamma och inte kunna röra näka som helst i ett halvt år. Halleluja. Ja. Det är det. Halleluja. Ja. Ja. Vi ser bara nog kastet det. Men jag tycker fullkomligen på bön i Jesu namn. Fullkomligen. Och till vi trygg vad det händer. Till vi trygg. Onkunör. Trygg, inte att tunna bön. Inte trygg att tunna bön, men tog att du tror att du ber till en som är livande. En livande god som höjer tunna bön och som är allmäktig och som svärar bön. Som svärar tunna bön. Halleluja. Och ett annat här vill jag ta trygg att du annars häver du trygg eller häver du inte. Eller häver du trygg. Och till god som ger det trygg. Till god som ger det trygg. Lär sånarna satt vi Jesus ök trygg vara. Ök trygg vara. Har vi tagit. Och han finns lätt att ta som stora trygg. Han säger bara han får ta som pickelutla trygg. Om det här var bara så pickelutla så kunde det hetta. Ja. Och det är vi att trygg vår hjärtan någon. Det är inte vi vana gera. Det är något som du tror. Det är något som du måste vita egentligen. Det är något som Johannes evangelium ändar. Det är så som det ändar. Han säger först att hur så han säger
Ja. Nå, han tar så om at vi vita, altså at vi vita at det er sannhet, ja? Ja. Jeg finner det ikke bare nå. Det er at vita, ja? Og ja, mer? Ja, vers 24, ja, 21-24. Hessen læresvannen som vittnar om hesa luter og skriva i hesa luter, og vita at vittnesbord hans er sannur. Nå, til han tåsar også om trygg, du varst Arlena. Sånn endra kapitel 20, men hese skriva at tid med at tryggva at Jesus Kristus. Tryggva at. Men så sier han, så endrar han kapitel 21. Vita at det som vittnesbord er sannur. Til nekka møyr, hvis du varst, jo, trygg er også nja vita, men tar du sier det, jo, men det er ikke bare nekka som er trygg, nekka som er vøyt. Ja, så har du smakka det, og du øyer det. Til akkar som Peter sier, silver og gudl øyer ikke, men det som vi hever, det gjev vi til. Han heier det som han skulle gjev noen. Han visste det. Han åtte det. Og ta hever du finner nekka fra gode. Han vil gjev deg nekka. Du har sagt han, du har graupa djupt, du har haft et møte vid han, og du har norske vid han, eller han er norske vid det, ja, og tala vid det, gjev deg det som det dreier seg om. Ja, han vil tala til du vorst at du øyde det. Og ta kan han ikke tekka det fra deg. Nei, ta øyde det bare. Halleluja. Ja. Nei, til nekka som god må djeva. Han djevet her trygg fire, a bia for sjukon, og a gjere under og tøylukt. Til nekka som han djevet her. Til ikke nekka som du kanst repetera det til, eller lusta så ofta han etter omkring bandserie, eller ditt og datten, eller lesa nekka avvisa bøker, eller ditt og datten, slett ikke. Det kan hjelpa til, men til først ikke automatisk det er tøy. Nei. Du måste ha ett möte med Jesus. Du måste ha ett möte med Jesus. Du måste få det från honom. Ja. Till nämligen att jag, och jag fick det från honom och i augustmanna och 2003. 8 för Surraja brunner i Dug. Ja. Ta fick en eldkul ner i himlen. Ta följde stackar som en buster blev släppt, en buster skallade ner i bottlarna av mig. Og en sånn bleitur akkurat som en svimmebuster då, som en sånn staurer da. Det lente av høttunen, men så kom det inn uime, nyer i butjen, og ututjøkken hensene ble elektriskar, høytar, og jeg følte, hvis jeg flyttet på venstre hånd, så følte jeg det i høyre. Hvis jeg flyttet på høyre hånd, så følte jeg det i venstre. Så her kom, det var en streimur, og streimur oppjøkne armarna inn i butjen og utjøkne hinn håndna og ivor og hinn håndna atter. Det er akkurat som streimur fleide jøkne her. Og hensene var elektriskar. Ja. Det har vi ofta uppleva så gjerne. Ofta, ja. Nok så ofta. Halleluja. Ja. Nei, til det man kan ikke finne på annaka såret. Du må søke god, og til bønnen, til at du presser det inn, og søker han, og presser det inn til hans herre, og hever møte vi han. Du nærst vi hans herre kappa. Ja. Og ta først du trygg, legg mest til. Ta først du trygg. Ja. Jesus sier, hetta slægi fyrir ikke ut, at han vil bøn og fast. Ja, men det er ikke bare til at du bier og fast. Nei, du måste få møte ved god, altså. Det er det som er. Det er det som er. Ja. Du må få møte ved god. Nå, jeg har sier åren her fra 4-5 til 6-5, tar jeg bare ekstremt nek for sjukon. Ta folk spurte meg, kan du komme og be for i hesten? Jeg sier alltid nøy. Jeg skal spyrje god. Jeg spyrje god. Og så Sverige.
Så bär vars du. Ofta när knäla i vid sångerna och bär kunde gå be flera timmar innan nattast torst. Och bara bär och sätt bara golven och blunta i det var mitt i natten. Då säger vi god. Och så hände det ofta nu. Är god visste mer. Jag fick kunna se om ta jag i byn och gå och löta. God visste mer personen. God talade till mig vad det nu följde. Och han visste mer om han yngste att om han ville gröva vidkommande eller om det var han sa att jag dodja lägg märke till till som skulle vi skulle alltså alla för dodja ja jag minns det att jag var började komma be för en kvinna som la stora sjukhusen hon var lamma fullkomliga lamma alltså hälften av lika med någon och hälften av tunken igen då alltså hon fick slash tåsel när hon labbar här och med en bär för henne om natterna så visste god med att jag kom gängande efter en gångt jag kom in till en hord så för efter en gångt och jag gick halt till ändan av gångten av gången och för in till en hord till högre. Och så la ett människa och en sjönk och sången vände ut med horene och hade var nast horene. Ja. Jag sa det så klart. Så säger jag det efter. Jag hade att jag ber för vi kommande. Vad du tar 19 och tro först ut där självon. Du ska spyrja god och här följde det till att jag finns inte något från god. Han har ju visst mig något even naturligt. Och jag måste pröva det av. Så färdar vi Sora landsjukhuset. Hon är lie ut i stora byggningen du varst så lunchen några veckor här också rätt. Och jag tog till hatten när vi kom oss in här och spyrja efter henne. Nej, ta var en blivit flott. Akkurat om tandmorgen var en flott i en annan byggning. En svarstan låan gamla byggning här uppe. Och så färdar vi nian här. Och så spyr jag vi kvar hon ligger innast efter gången. Och vi färdar gängande in. Halt in i jögn. Och nummer här som hon ligger till högre akkurat som jag sa. Och vi kommer in här, hon ligger ensamall. Sången venter utomöt i horene och hötte åttast vid horena. Och detta var det som jag ser, alltså i generation nottena fyra. Och jag fylltest vid trygg, det kan stå attla. Och jag fasta tandägen och bia. Och vi ser så vi kommer att be för henne. Och om hon ville tacka emot det tog, att jag ville gärna. Vi var trudgemans. Vi lade så händer Anna och bo för henne. Halleluja. Detta var under jävlaferie och jag skulle så i Lusslands attor. Jag försås det attor. Ja. Och en stotta tog sattne tvärda trudja mannar sattne. Så blev vi uppringt och så ser det till att. Nej, konan blir frisk. Det kommer lov och gärna. Och hon är pura frisk. Och jag kommer så heimatur i sommarferien. Heimatur sommarferien. 5 månader sattne. Och jag køyre efter møyren her fra Rydvig han Tronavigar. Og hva sutt jeg gangant her til? Ta konuna som vi tar bli for. Ja. Halleluja. Så snær Herren til. Så snær Herren. Ja. Ja. Og du kanst ikke gjøre nekka. Du kanst ikke gjøre nekka ut av sjálfun. Du kanst bare spyrja god og til spurningur atlar han at gjøre nekka. Som Jesus sier, jeg kan ikke gjøre utan det som suttje fægir må gjøre. Han viser til hva han atlar seg at gjøre. Eller ikke. Ja. Jeg minns øyne for at jeg leser av Rydvig, og så var det skjei av de eldste mannen og Rydvig sjutjer. Atler sjutjer. Og dette var atler, det var lukka som tar eldste i møgnjøyden her, og møgnjøyden la lukka som lemmen her på en. Det lukka som løyerne var atler sjutjer. Og jeg søkte god fyrir tar atler. Jeg tog bygdena i nokkron trinon,
läsa av bara en femhusa gangen så tog jag bara öjna gangen av som månnorna. Men to jag slapp bara att bia för två månader. Ta I spurte god om sommaravdamon. Alltså det var som att slå I en vecka alltså. Jag bär och sökte god tvåst natten av fyra alltså. Det var inte en lyter alltså. Inte god vill jag inte säga. Nej. Och ta jag kom in jag har anka trygg hjärta var helt ner I botten. Ta hjärta var inte fullt av trygg och kraft och såna kan. Inte hvis du inte häver det så nyttar det inte. Du måste ha vind I seglen för att cyklas. Eller du varst det. Du kan inte bara leipa så du fullständigt kjøtten, purast kjøtten. Så att jag ber inte för 5 av dem, men 2 av dem slapp jag be för. To. Och tar bajer livt och 20 år trätt och blev fruster. Och tar 5 som inte slappa be för. Våro alltså jag menar det var alla dagar innan för det nästa år. Alltså det var dagar, farner, ja. Det var dagar innan för det nästa år, ja. Och en dag bara tog man skjutne, ja. Då jag en av dem. Och en av dem tog I handen och jag vill lysa även så någon ta säger hela anten med mig. Hette sørste för du sørst och livar. Hette sørste för du sørst och livar. Ja. Och jag kom hem kända mig och han var dejer annan mig. Han var dejer annan mig. Akkurat dejer bort när jag kom hem. Halleluja. Ja. Så snart god tid. Man kan höra hans röd. Man kan häva han som vin. Man kan känna han. Och tror inte vi pressa han till näka du spyrst han. Du spyrst han det näka som du inte att göra som du kunde möjligtvis brukt med till. Ja, till det rätta syndaläg. Vid hans ej mjuk tjänare. Vid hans tjänare. Och vi tog hjärtalänen så kan det bära siktning. Vi tog hjärtalänen till man längt. Att man spyr god det näka kan göra för det. Det näka sjukor som tog ängsta grött. Och som tog kunde brukt med till. Ja. Halleluja. Och ta blir man klackor ta för en att säga allt möjligt till. Ta för en att säga allt möjligt, ja. Ja. Och det var det så vill du brukter. Halleluja. Det underfullt. Drakkur akkurat her. Jeg sier akkurat som at ja, jeg sier akkurat som jeg må si akkurat som enn en affær at når jeg vil slett ikke lujtjast øynun mannen, du vorst her var øyn som firmynd, jeg skal være lykka som hessen. Nei. Jeg fylgjer Jesus. Og så man færre i jøkken forskjellige faser, du vorst. Man færre i jøkken faser. Ja. Og det har man haft en mann som grunnet som firmynd, hukt negvett, som lyser alt som han skriver og ditten og datten. Et lanker som man kjenner, anker som man støyder seg av. Tåsa negvian og alt det her, og du vorst da. Ja, og han ganske helt ørves enn noen andre, altså. Folk så imisk, som han sånn her Clifford det snakket jo. Som kører inn i busset, svever inn i busset, ut og inn. Helt forferdelig ilsentur. Purast, nesten svekker, altså. Tar han her ringende, altså, purast da. Ja, god bær i vinen, du. God bær i vinen. Slett ikke fullkommen, altså så slett all døyles ikke fullkommen, og det visste han vel av. Ja. Og jeg kjenner nek folk som bare kall døma en sånn, for at munnen er ikke nøy raffinere av vår. Nå, hesten kan ikke være frelst og sånt. Men det har du aldri funnet på at gjørs det som han gjør. Det har du aldri funnet på, det har du aldri kommet her til å være så lojen som han egentlig er. Og det er bare små bagateller. Ja.
Ta glösa fast i flysunar i hansar eion och ta var själva sevpelare som egna eion så det akkurat som det ja alltså så en man som pura lojen körer halt till Finland längt in i Ryssland och alla möjliga ställen ut och in det var det som det sucha ja och jag vet att han sa med över han kan bara göra det han finner bara på att det hvis han har hört från himlen nu och det är han så sannolikt nu det vet du väl ja nej man stöder sig onkel folk som man upplever och gulla kraft ut från att det är rävla kraft och sinnale och ett annat det exploderar ett annat vart där och det är lukar som tannhänden ständer så öliga kraftiga i öjna tog men det är inte allt löjvigt av vi kommande nej tann vittnesborden som löjvigt av vi kommande ber vissar allikevel han sarstu inte för kanske några år i gintjen ta lukar som händer lukar som är bottenfall och bottenfall det var grumset efter av botten och så sarstu kvart verliga vär här ja och jag halde till att till allmänna folk som bara gänga med mask och det bara hooks om att så pen ut och jag är en man och like matches där finner onkel på näka som helst och det aldrig funnit på att stilla sig själv i förlägenhet eller näka eller teach chanser eller färre näka stan och just näka drastiskt för god aldrig funnit på det och så gänga det bara och bara hooks om att vara så plättfri som möjligt förstå ja för att ingen ska kunna se att det näka gäll vid tajmon jag ska säga att det är så fullkomliga gäll vid tajmon vad ska det gäll vid tajmon det är puraste ologen och står inte egentligen det är livast inte för Jesus ordentligen man kan kanske se att det här är en kamp men man kan generalisera lutsintra lukavall ja är du i suttjande av månen här är du i suttjande här ja det är alltså som folk som har ett större hjärta än andra ja och det är inte vi att det är fullkommen bara glöm allt att det är fullkommen vi är ju inte någon fullkommen men det är alltså är du lojen gestern att för Jesus löper ut av vattnet eller sitter du bara på vattnet och dantar här på och slankar där dantar och slankar där och soffene och länställen med hygga till själva på kvartkvalt och i vattnet och så för att möta son och morgon och håller en penna vittnesbörd ditt med datten eller är du som Peter tåra leipa ur på vattnet och gänga vattnet som ingen annan tårt men så ganska dumma det så ganska du sackor och säger och bort och kanske tvärfyr och kanske trutcha för säger och bort och tog till en skam och känsel som att spotta och hoa alla så fallet hjärnor alla slangarner och spotta och hoa som aldrig inte funnit på näka som helst till nämnt några bara lite så ofta spotta det som tar att gänga vatten och det vill jag bara säga där det borde helt lasten och finns där en banan i munnen ja en agurk längt ner i munnen till så att du lär dig styra där det nu har vi tåsat nog snägt med pengapinsen sån där du varst penga gratis pinsar du varst man tar snacka ölen om pengar och så är det hoverutjer du varst man ser kvatt alla gånger ut på att men alltså jag känner en bretta som heter Clifford han är väldigt fly för färjan han kör en sån dubbeldäckare en sån stor buss ja han fortalte ju en möte i Foglafyr till att han hej om kan buss han var inte fyra ja och så hukte han på en nudjan buss han hukte på en nudjan buss och han åt ju onka pengar då alltså han lever bara på det att god försörjer och så fer han här som god centran och allt det där han bara lever i tryggvass ja och han åkte på en buss
som kostade 40.000. En gammal brukte bussor. Han skulle få en för 40. Och det var frutja där och han skulle ta avtal av det han skulle komma och avhämta han torsdagen. Torsdagen skulle komma efter bussen och han åtte inte en krona alltså. 88 tomma bankabok och han skulle betala 40.000 kronor. Ja. Men han har bruk för då och han är inte toja bara sitta händer och famn och inte göra att han skulle tjäna herran och han la ut på herran fullkomligen ja. Och till nämligen att du kanske inte göra så utan hålla anten en pastor auto. Han må vara en pastor auto det är inte bara något som du slanger ut och du lukkar som halv sväckor i övrigt. Du slags sväckor när det är något som du har fri för. Du fasta för alla andra du fasta till han som ger det och i jöknon till. Det är slags du som finner på något som helst. Det är inte du som tvingar något fram. Men att det kan bara föras ur tog att du har ett tatt samfälla vi har i andan. Du vorst att han attlar att göra det. Han talar det in i ditt hjärta. Du följer det. Du känner det. Ja. Nej, det som hände var att torsmorgonen kom. Han skulle avhånta bussen nattna dövra. Torsmorgonen kom. Och telefonen ringer. Och det var onkel med vår han är arva ett avvust och god det tala till han skulle flytta 40.000 kronor till Clifford och han hej flotta in och hans konto god det tala och han är flott honom 40.000 kronor av konto ger så väl och 2 timmar sedan ett august så får han här och avhämtade bussen och betalte och åter bankabudgeten tom men god det betalt akkurat det som han har bruk för det. Ja. Hade han god som är tjänne, hade han god som är känne. Halleluja. Ja. Jag för i halt vi att toja biblarna. Jag tog ut Nya testamentet. Ikke samla öjna kronor in. Ikke bytte öjna kronor från ökrund eller näka som helst. Och god tur ordna allt. God tur ordna allt. Nu är allt pränta 15.000 Nya testamenter, 15.000 Johannes evangelier och Romarbrevet. 30.000 tillsammans kommer in en stor container nu här om det tar för härifrån om 2 veckor cirka. Sändingar kostnaden är betaltor. Ja. Och det kommer frukt in i landet. Tror jag att det är giv till giv som gåva och det ska gevas frukt. Det tar inte en krona för det. Jag vill inte ha en krona för det. Det ska gevas frukt. Halleluja. Och godur ordna allt. Godur ordna allt. Jag ställer bara på att det fullkomligen. Jag släcker inte byta näka som helst. Därför jag kan det göra helt. Nej, det gör vi fullkomligt upp till god. För han kallar så ska han också försöka. Det gör han också. Halleluja. Amen.